Varmt välkomna till Skandias webbinar Hållbar hälsa på jobbet. Idag ska vi prata om hur vi kan rusta oss den här hösten. Rusta oss själva och rusta varandra, för det är speciella tider. Medan några av oss njuter lite grann av att kunna jobba hemma, vi som kan, så kan vi också se att det finns en risk att vi kanske inte kan innovera och utveckla verksamheter på samma sätt när vi inte går till jobbet som vanligt. Och sen är det ganska många som saknar varandra, de här sociala interaktionerna. Så vad kan vi göra? Hur kan vi stärka oss och bli friskare företag? Det ska vi prata om idag. Till hjälp kommer jag ha intressanta och relevanta gäster. Bland annat Örjan Ekblom som är forskare på GH. Och också Cecil Wien med oss som är från tidningen Chef. Och så har vi Tobias Kroner som är fysioterapeut på Sophiahemmet Rehab Center. Bland annat. Men vi är inte live just nu, men vi vill jättegärna höra från er. Ni kan mejla frågor och tankar till event@skandia.se. Och först ut så vill jag prata med Anna-Karin Södblom Agius. Du är chef för försäkringar på Skandia. Välkommen! Ja, tack så mycket. Jättekul att vara här. Tack. Min första fråga till dig, den är: varför är det så viktigt med hälsa för ett pensionsbolag? Det är jätteviktigt för oss med hälsa, för vi erbjuder olika former av trygghetslösningar. Det kan vara i form av ekonomisk trygghet vid olika livshändelser, till exempel pension, sjukdom, olycksfall. Men det kan också vara kopplat till vård och hälsa. Och det kan ske i form av ekonomiska kompensationer om man har en försäkringslösning, eller vård, eller genom förebyggande insatser. Och det är jätteviktigt för oss att våra kunder har en hållbart god hälsa. Så vi jobbar väldigt nära våra kunder med förebyggande insatser för att stötta dem i det arbetet. Och det är positivt för de anställda och för företaget, men också för samhället som får ner sina kostnader för sjukskrivning. Och det här blir en win-win situation för alla parter. Mm. Så det blir väldigt starkt i grunden. Mm. Ja, det är fantastiskt. Men jag tänker, det har varit väldigt utmanande tider nu. Pandemin fortsätter, men om vi tittar, visst har ni gjort insatser just för era kunder under den här perioden? Vill du berätta kort om dem? Ja, för Skandia är ett ömsesidigt bolag, så det betyder att alla överskott ska gå tillbaka till kunderna. Och därför har vi kunnat rabattera eller halvera premierna för de företagskunder som har sjuk- och premiebefrielseförsäkring. Och det tror jag var väldigt uppskattat för kunderna i den svåra tiden. Och det här gäller då under ett års tid. Sen har vi dessutom investerat 2 miljarder i en social obligation för att bekämpa den här pandemin. Och det är ju fantastiska saker som har stöttat. Men jag tänker att ni har ju sett hur många företag har hanterat det. Den här tiden har inte liknat något annat. Hur tror du att det har påverkat hur man jobbar med liksom hälsofrågorna på företag och organisationer? Nej, men jag tror att vissa företag har nog haft en väldigt ansträngd situation. Så de kanske inte alls har jobbat med de här viktiga frågorna. Medan andra företag har sett att väldigt många av anställda jobbar hemifrån. Väldigt stor andel av de anställda. Och den upplevelsen kan ju se väldigt olika ut för olika individer. Det kan ju vara väldigt positivt för vissa som får ihop livspusslet. Men väldigt negativt då för andra som kanske tycker att det har varit en väldigt jobbig situation. Så det är ju viktiga frågor det här med hur leder man då digitalt. Men vi får väl utvärdera vinsterna och förlusterna av det här. Ja. Mm. Och det spelar rätt in i det fokusområdet som vi faktiskt har för det här webbinariet idag. Så nu är det dags att bjuda in nästa gäst. Tack så jättemycket, Anna-Karin. Ja, jättekul att vara här, och det ska bli kul att lyssna på webbinariet nu. Ja, det ser vi fram emot. Tack! Snyggt! Kolla tid! Arbetare för den här hösten. Och det bästa är att det finns väldigt mycket som vi kan göra med hjälp av fysisk aktivitet. Och därför så känns det jättebra att ha med mig Örjan Ekblom från GH. Du är forskare. Och vi ska prata om hur vi kan ta hand om hälsan i höst. Mm. Vad är det ni och du och dina kollegor på GH har sett kopplat just till vår hälsa under pandemin? Det har gått väldigt fort. Vi har inga egna data än så länge på hur till exempel fysisk aktivitet har förändrats. Men jag tycker det är väldigt viktigt att bredda liksom bilden lite grann. Vi får rapporter, det finns otaliga rapporter kring hur annan vård och annan, så att säga, hälsovård har tryckts undan. Vi vet att det är mindre screeningverksamhet, både vad gäller bröstcancer, PSA, aortaneurysmer, sätts efter. Det tycks också som att vårdsökande beteenden blir mindre och mindre. Allt det här blir liksom en vårdskuld som vi också måste ta hand om parallellt med pandemin.
Och mycket av det här är kopplat till fysaktivitet naturligtvis, många av de här sjukdomarna. Och då blir det intressant att se hur har den fysaktiviteten förändrats. Och återigen, vi har ingen egen data, men vi vet från andra observationer att det tycks vara så att aktiviteten har minskat i medel. Men det kan ju fortfarande finnas de grupper som har rört sig mycket, som har klarat det, och många som har fallit mera. Så det får framtiden utvisa. För jag tror vi kommer in på det som jag, och jag tror att du är inne på också, att det är lite polariserat. Personligen kan jag känna att jag har fått möjlighet att röra på mig mer. Visst. Men så ser vi många som inte brukar röra på sig mycket, och de rör på sig mindre. Och dessutom så sitter vi ju otroligt mycket, alltså upp till 9-10 timmar per dag i snitt. Och jag vet att ni är skillnader på att behålla hälsan, men att också att öka konditionen. Och krasst är det ju så att de flesta av oss behöver ha en hjärna som funkar även för ett möte klockan 4 en torsdag eftermiddag i november. Och då är ju många intresserade som inte tycker det är så jättekul att träna. Vill ju veta, men hur mycket rörelse är jag faktiskt behöver? Och då vet jag att det har ju ni en studie på. Ja, alltså egentligen så brukar jag fråga vara hur lite måste jag röra? Ja, precis. Vi vänder på det. Vad kommer jag undan med? Ja, men precis. Ja. Och det blir lite dolt, därför att idag så vet vi väldigt mycket om hur fysaktivitet motverkar uppkomst av ohälsa och hur man kan använda det för behandlare. Men det är fortfarande ganska lika rekommendationer eller råd till olika grupper människor för olika utfall. Liksom. Och det gör ju att det här blir lite fluffigt och lite flummigt. Och hela tiden blir det som att man ska inte sitta ner, man måste träna. Så det blir lite tjatigt. Ja. Hade vi blivit bättre på det här och kunnat svara på de här frågorna, så tror jag också att man kan få mer acceptans för att det här liksom, det går att uppnå. För visst har vi en bild på en studie som just visar på en akut, ganska akut effekt. Ja, det, ja. Och när du frågar hur lite behöver man röra sig, hur mycket måste man röra sig? Om vi fokuserar på de effekter man ser på kognition och på mående, alltså tankemässiga förmågor och psykisk hälsa. Då är det liksom lite skillnad att om man är i en situation när man sitter still under timmar och timmar, ja, då tycks det vara så att både humöret och förmågan att lösa kognitiva uppgifter påverkas. Och att lära sig. Mm. Och då är frågan, vad kan man göra åt det då? Ja, då kan man ju tänka sig en situation där man sticker ut och tar en snabb promenad. Eller till och med lunchpass som man blir väldigt flämtig och flåsigt av. Eller att man undviker att sitta still. Om det liksom är det som är bekymret. Kan vi bara liksom bryta upp det med korta knäböj eller promenera en trappa? Och våran studie visar att det tycks vara så, åtminstone för alla den stora grupp människor som inte rör sig tillräckligt, att de här små avbrotten räcker alldeles utmärkt. Och det är positivt för att de får ju oftast plats i en arbetsdag. Absolut. Det vill säga att se till att undvika att ha de här långa perioderna av stillasittande. Så för den akuta effekten, jag vet att jag har det tuffa mötet på torsdag klockan 4, då är det de här små pauserna som kan ge mig effekt. På det, precis. Sen finns det effekter utav att till exempel ha god kondition, men det är någonting som vi uppövar liksom på kvällar och helger kanske mera. Det finns andra goda effekter som hänger ihop med tankemässiga förmågor. För vi kommer ju lätt in på det här med steg, antal steg. Och hur mäter mycket man rör på sig under dag, så vet jag i alla fall jag att jag har min mobil med mig ganska ofta, och många har klockor som räknar steg också. Hur många steg per dag ska jag ta? Jag tycker att du ska ta 8000 steg som ett slags golv. Och kan du komma upp över det golvet lite grann så är det utmärkt. Men du behöver inte sväva upp till mer än 13-14000 steg av hälsoskäl. Men om man inte når upp till de där 8000 stegen, då kan man försöka ha det som ett första mål att nå upp till det. Och det kan bli svårt att göra det om man jobbar hemma och har 6 stycken timmesmöten back to back. Oh ja. Det går jättesnabbt att få svårt att få till dem där. Så jag vet att när vi pratade med dig tidigare, då hade du en liten sån arbetsdag. Ja, jag hade en period. Ja, jag hade det. Okay. En period, men jag har kommit ur den. Ja. Men när vi gör de här förändringarna i fysisk aktivitet, vi ligger till promenader, kommer upp och rör på oss. Hur snabbt får vi effekt? Ja, och då är ju frågan vad man vill ha effekt på. När vi har pratat här om hjärnans funktioner och hur man mår, att då finns det ju jättespännande studier som visar att det går ganska kvickt. Vi ser att om jag rör på mig så får jag effekt bara någon halvtimme senare, de här breaksen. Men om man tänker motsatsen, det som sker i ganska stor utsträckning, det vill säga att folk inte får tid med sin aktivitet, helt kanske till och med så det berövas den. Ja, då ser man effekter på mående i form av ganska påtagliga effekter, sånt man kan mäta med kliniska frågeformulär som gäller nedstämdhet och oro. Där man ser effekt på en vecka och mindre än så. Alltså en försämring. Vecka, men även då en förbättring. Ja, det är det som är det spännande. Att vi kan försöka ta oss ur det här med ungefär samma hastighet. Och då blir ju liksom konsekvensen av en arbetspuckel eller en period där man inte har kunnat röra sig. Ja, den blir ganska snart
påtaglig. Ja. Och då tänker jag, om vi kliver över lite på alla våra chefer som kanske leder ett team som är på väg in i en intensiv period. Så låter det på dig som att det är superviktigt att inte bara prata om vad vi ska göra utan även fundera på hur får vi till fysisk aktivitet, inte nödvändigtvis hård träning, för att se till att våra hjärnor klarar av det här arbetet. Så att, om jag som chef och arbetsgivare vill stötta i det här och sen kanske jag då inte träffar dem precis som jag brukar göra innan. Hur ska jag göra? Ja, alltså, de här samtalen om livsstil som chef vet jag själv är jättesvår att ta. Face to face. Det har alltid varit svårt att fråga om livsstil. Och då kan man tänka sig att det blir ännu svårare nu när man inte ses face to face. Men jag tänker tvärtom att det här är en möjlighet att lyfta upp de här sakerna. Inleda samtalet med att säga, du, vi ses inte så ofta. Hur mår du? Och inte stanna vid det, utan kan du jobba ordentligt? Kan du röra på dig? Hur mår du? Hur sover du? Gå lite längre. Därför att man är, dels har man det som ansvar, så det är inte så mycket att snacka om. Nej. Och dels så är man en ny situation där de gamla sociala normerna kanske inte riktigt gäller i ett sånt samtal. Att våga ta det steget framåt. Och när vi pratar om arbetspuckel, precis rätt. Se till att väva in de här sakerna som en viktig del i uthålligheten. Precis, det är faktiskt lika viktigt som programmet vi jobbar i. Så är det faktiskt att hur ser vi till så våra hjärnor mäktar med, som du var inne på. Och jag tänker just det där, som sagt, du och jag tror jag gillar att röra på oss. Ja. Även om vi också blir stillasittande. Men det är många som inte gör det. Varför gör vi inte det vi... Stor fråga. Varför gör vi inte det vi vet att vi borde göra? Alla vet ju. Ja, väldigt många vet. Men jag vet inte hur mycket man ska råda en person att röra sig för att just den där saken ska vara bättre. Och det är den första saken. Det är fortfarande inexakta saker, så att vi inte ger delvis generella råd som nog är rätt men inte perfekta. Och därför blir det mindre intressant att ta till sig dem. Det andra är att det fortfarande är en fördröjning. Alltså att det tar ändå någon vecka eller två och då hinner man tappa sugen lite grann kanske. Okay, Men det viktigaste av allt uppe är att det finns kanske ett cirkelriktat samband mellan aktivitet och mående. Har man börjat bli trött, har man börjat må dåligt, har man börjat väga lite mindre, har man börjat få ont, ja, då blir det ju svårare att komma igång. Och så blir det en negativ spiral. Jag tror absolut, jag är helt säker på att den går att vända åt andra hållet. Men det sker inte automatiskt. Nej. Så vi behöver förstå att det är en liten tröskel som vi ska över. Men det är ganska enkla saker vi ska göra. Det är ganska låga saker. Ja, du har inte pratat alls om tuff jättehård träning, även om den kan ha. Förstå den här enkelheten och att vi kan förvänta oss effekter väldigt snabbt. När det gäller hur vi mår och så vidare. Ja. Vi måste vara uthålliga och förstå att det här tar ett litet tag, men inte jättelångt tag. Nej. Så är det. Men själv då, jag la det nästan i din mun, men vad har du själv behövt jobba med utifrån liksom att ta hand om dig själv under pandemin? Ja, vi har ju lagt in en morgonpromenad och en kvällspromenad om man jobbar hemma. Som ska då mimika att man faktiskt rör sig även om man åker buss till jobbet eller så. Så att man, och det blir lite psykiskt bra också, att man vaknar hemma men så ska man jobba hemma. Så ska man lämna hemma hemmet och gå till jobbhemmet. Så en halvtimmes promenad och samma sak på eftermiddagen. Det blir ganska bra för hjärnan och tillräckligt bra för att få upp de här 7-8 000 stegen. Tycker du det är svårt att få till det där när du känner att men nu borde jag ju faktiskt bara jobba istället? Jag tänker, men det är lite skönt också. Det får vänta lite grann tills jag har promenerat. Det viktiga är att när man gör det på eftermiddagen, när man bryter jobbet. Så att nu har jag varit hemma och jobbat, nu går jag en promenad, stänger jag en datorn, så nu jobbar jag inte. För det är minst lika viktigt att inte vara aktiv liksom. Exakt. Jobbmässigt, att kunna vila. Men Örjan, för att sammanfatta så låter det som att det är ganska enkla saker som ska till, men jag behöver faktiskt lägga lite krut på och börja bygga de här vanorna i vardagen och förstå att det sker inte av sig självt. Men jag kan också förvänta mig effekt ganska snabbt, kanske till och med inom en vecka. Jajamän, i synnerhet när det gäller mående och energi. Det låter riktigt bra. Och i den andan så skulle jag vilja tipsa er som är kunder hos Skandia att ni har tillgång till en hälsoapp som heter Virgin Pulse. Och den kan hjälpa er med det där att börja bygga goda vanor inom olika saker som påverkar livsstilen. Men speciellt kanske inom fysisk aktivitet. Bra va? Låter mycket bra. Tack för att du kom Örjan. Det känns lite extra bra idag att vi står upp och jobbar. Jajamän. Tack så mycket. Tack. Vi ska fortsätta prata om hur man tryggar jobbhälsan. Vi ska kliva in lite grann i när det har uppstått utmaningar och problem. Och där har Skandia ett väldigt värdefullt samarbete med Sofiahemmet Rehab Center. Och därför så vill jag välkomna in Alexander Djordjevic och Jenny Wiener från Skandia. Välkomna. Tack så mycket. Det är ju inte alltid man kan ta till sig de här tipsen vi fick från Örjan, utan vi behöver faktiskt ta hjälp när det har uppstått problem. Och det kan man göra via Sofiahemmet Rehab Center.
Och du svarar ju i hälsoslussen, som det kallas för. Och jag undrar lite, hur har de här samtalen förändrats, ser du, under coronapandemin? Ja, jag jobbar ju som psykolog och tar emot dem som behöver psykologhjälp. Och det som vi kan se nu, i början i våras då, så var det kanske lite mer oro kring själva sjukdomen och sådär. Och det där har ju faktiskt avtagit nu, kan man säga, mer oro kring arbetssituationen och kanske hur arbetsmarknaden ser ut och ekonomi och så. Men den största förändringen, det tror jag handlar om det här med hemarbete. Okay. Att det är den liksom största faktiska förändringen för väldigt många personer i dagsläget. Och det där är ju många som upplever positivt, att man har större frihet och så. Men det är också många som faktiskt har svårt att hantera den här förändringen. Vad är det för problem som uppstår? Ja, men om man tänker vad de vanliga vardagen ser ut, att vi åker till arbetet som det varit normalt, träffar kollegor, vi har möten, vi har pauser, vi jobbar, vi har ett schema. Man kan se det lite grann som bärande väggar i ett hus. Det håller upp en struktur som gör att saker fungerar för många. När det där tas bort, och tas bort för mycket, då är det risk att det för vissa personer som har en sårbarhet, att det liksom faller ihop. Och det är mycket som har förändrats, mycket mer än vad man kanske tänker på. Det är inte bara att man jobbar hemma med att man sitter framför datorn hemma, det gör man ju på jobbet också. Men i och med att man kanske inte då cyklar till jobbet som man kanske gjorde tidigare, bara går till tåget, träffar inte kollegor, träffar inte chefen spontant som man gjorde kanske tidigare. Man äter inte lunch tillsammans med andra, man tar kanske inte pauser automatiskt. Man kanske inte går hem som utan man jobbar liksom hela kvällen och stänger inte riktigt av arbetet. Allt det där sammantaget skapar risk för ökade utmattningsproblem, stressutmattning, men också depressionssymptom. Att det blir väldigt monotont. Man sitter så att säga själv framför en skärm väldigt lång tid och får inte den här återhämtningen av den här positiva påfyllningen som man behöver för att må bra och ha en balans i livet. Det är mycket nya vanor och rutiner som man ska bygga och det kommer vi komma in lite på. Men jag ska vända mig till dig, Jenny, för du är ju affärsansvarig, risk och hälsa på Skandia. Och ni vill ju stötta era kunder i det här förstås. Vad är det man kan få för hjälp hos er i de här olika skeendena? Alltså proaktivt, förebyggande och reaktivt. Ja, men vårt mål det är ju att hjälpa till att skapa hållbara medarbetare och chefer på våra företag så att de också blir friska och hållbara. Och här har vi alla möjligheter att hjälpa till, både när det gäller förebyggande stöd, under en sjukskrivning och efteråt. Och det som är väldigt bra är ju att individerna behöver ju inte tänka på om det är psykisk ohälsa som man behöver stöd för eller fysisk. Och likadant behöver man inte tänka på om det är privata problem eller arbetsrelaterade. Utan allting ryms och allting stöttar vi upp i. Och självklart så vill vi att så många som möjligt ska söka stöd innan sjukskrivning. Och som det ser ut idag så gör också 8 av 10 det. Och det är vi jätteglada för. Men i korthet så handlar det om olika typer av insatser med samordning och uppföljning. Och ska jag beskriva i korthet så startar vi alltid upp med ett samtal, kartläggande samtal utifrån en helhetsbild av individens problematik och situation. Och det här gör vi för att kunna jobba med flera insatser parallellt eller enstaka insatser och också kanske skruva ändra lite under vägen för att gå hela vägen i mål. Och då handlar det ju om kartläggande samtal med rehabvägledaren, det handlar om psykologinsatser, sjukgymnastinsatser eller fysioterapeut då, arbetsterapi, ergonomi om det behövs, yrkeslivsplanering och också specialistläkarbedömning. Så med detta så har vi ett väldigt fint erbjudande. Och såklart även vårdinsatser som ges för de kunder som har en privat sjukvårdsförsäkring. Så det ska vara enkelt, ett nummer in för att kontakta oss oavsett problem, oavsett vilken försäkringslösning man har. Det är väldigt mångfacetterad lösning, men som du säger, det är ett samtal in oavsett liksom vad jag ringer om. Absolut, och det jag också vill säga är att vi har ju byggt in väldigt låga trösklar för att våga ta stöd i tid. Och här har vi ju lagt in en sekretess på alla samtal, så man behöver inte vara orolig för att lyfta luren, utan hellre att man gör det en gång för mycket. Det vet jag att du har sagt i tidigare tillfälle också, att det är sällan någon ringer alldeles för tidigt. Ja, när det är ingen smagnelse får man tagit hjälp för tidigt, utan det ska man verkligen inte vara rädd för att göra. Precis. Om man tänker så här, de flesta har nog en upplevelse av vad det är de skulle behöva ta itu med i den situationen de är i nu. Men konkret, hur ska jag börja att skapa en positiv förändring på ett problem som har uppstått? Ja,
man kan säga att om man inte klarar av det på några veckors tid eller så, så är det bra att vi faktiskt tar hjälp då. Men det beror ju lite grann såklart på vad det är, men jag tänker att det handlar mycket om att få tillbaka de rutinerna. Om vi pratar nu det som kanske är det som är största förändringen, att de här rutinerna och det som håller igång hälsan har fallit bort. Att försöka återta det där, åtminstone man kan börja i små steg om det är för svårt att liksom direkt bara förändra och återta allting. Mm. Men försöka ha social, alltså kontakt med kollegor, med vänner, hålla igång det sociala livet, boka in saker. Och viktigt här är att försöka liksom planera in saker, faktiskt boka in saker, för då är det mycket lättare. Kanske faktiskt lägga de här sakerna i kalendern som annars sker automatiskt. Exakt, det är precis så att man verkligen planerar in det och tänker att det här automatiska, det finns inte längre. Nej. Utan du måste boka in sådana saker. Ha en gräns mellan arbetsliv och privatliv. Att ha fasta tider när jag börjar jobba, när jag slutar jobba. Mm. Och stänga ner arbetsplatsen när tiden är ute så att säga, när arbetstiden slutar. Mm. Gärna gå till jobbet, ta en promenad efter jag har slutat jobba. Gärna att jag inte ser arbetsplatsen. Har man inte liksom, bor man inte jättestort och har ett separat arbetsrum, så lägg en duk över datorn eller någonting sånt där, så att man liksom verkligen stänger ner. Mm. Sånt kan ha stor betydelse faktiskt. Vilken roll kan chefer ta i det här? Ja, för cheferna är det ju viktigt att ha kontakt med medarbetarna, alltså stämma av regelbundet hur du mår och hur det går. Mm. För att där har man ju också funnits tidigare mer automatiska rutiner för det. Man har mötts kanske lite mer spontant och sett varandra i möten, och någon medarbetare kan säga, du, men hur mår egentligen en annan medarbetare eller sådär. Mm. Och det där, de här naturliga enkla vägarna försvinner lite grann. Mm. Så att där måste man också systematisera, schemalägga. Mm. Stäm av med medarbetarna. För vissa mår ju jättebra av den här större friheten. Men vissa behöver lite mer, alltså positiv kontroll kan man säga. Liksom, hur mår du? Hur går det? Har du kommit igång med grejer? För vissa kan det vara väldigt svårt när man kanske inte har den här vanliga liksom avstämningar eller får den här feedbacken, får återkoppling. Man behöver det, då börjar man skjuta upp grejer och det blir jobbigare, man hamnar lite mer liksom depressiva symptom och sådär. Medan andra kanske behöver gränsa att vänta nu har du jobbat färdigt. Du sitter i möten liksom 8-9 timmar i sträck utan att gå på toa. Det ser vi också, och de behöver hjälp med avgränsning istället. Mm. Och som chef så behöver man ju ha den här tiden att leda, hör jag. Ja, så det behöver man inventera själv. Ja. Och en sak till som är viktigt tror jag för chefer, det är att se hur kan man hitta vägar för att boosta och hålla igång social gemenskap och den här samhörigheten, en känsla av gemenskap och att man jobbar tillsammans mot ett gemensamt mål. Mm. För det är också någonting som kan vara lite svårare när vi inte ses på samma sätt. Och det ska vi fortfarande göra fast vi jobbar. Verkligen, och det är någonting som också vi vet är väldigt viktigt för att förebygga stress. Mm. Tack Alexander. Nu ska vi fortsätta prata om hur vi tryggar jobbhälsan. Och med mig har jag Tobias Kroner som också kommer från Sophiahemmet Rehab Center. Tobias, du är fysioterapeut. Välkommen. Tack. Ni har ju fokuserat på de som har fått långvariga sviter av corona. Och det uppskattas till ungefär 150 000 personer i Sverige. Och det här är något helt nytt att hantera. För såväl individ som arbetsgivare. Det är inte en vanlig rehab. Vad är det för typ av symptom som ni har sett? Ja, vi ser mycket olika symptom. Och det är även nytt för oss. Det är viktigt att förstå. Vi träffar patienter nu många månader efteråt. Som besväras av mycket trötthet. Det kallar vi för postviral fatig. Fina ord. Mm. Vi har patienter som har problem med nervsystemet. För det här viruset angriper nervsystemet. Och då kan man få stickningar i kroppen. Man kan få kognitiva besvär, minnesproblem. Man kan få problem med håret och naglar. Så det här viruset visar sig på många sätt, många månader efteråt. Mm. Och det här betyder att man behöver erbjuda ganska olika typer av hjälp för att få bukt med det här. Vad kommer det finnas för stöd för de här patienterna? Ja, det vi kan göra det är att vi jobbar, som vi säger, i ett team eller inte professionellt beroende på vad man behöver för hjälp. Och via Sophiahemmet Rehab Center har vi då psykologer som kan jobba med det här med tröttheten, med
ångest, depression, hälsooro. Man kan jobba med minnesproblem. Vi har sådana som jag, fysioterapeuter. Mm. Vi jobbar ju med att träna upp kroppen igen. Många är rörelserädda. Många har gått ner sig mycket. Både fysiskt och psykiskt då? Ja, och många vet inte riktigt. Får jag röra mig? Hur ska jag röra mig? Vad ska jag göra? Och sen har vi då arbetsterapeuter som kan jobba mycket med det vi kallar för aktivitetsbalans. Man får hjälp med att planera sin vardag. Mm. Och man kan också träffa specialistläkare inom neurologi och rehabiliteringsmedicin. Mm. Vad har ni sett för tidsspann på när man är fullt återhämtad och fullt rehabiliterad? För det låter som att det är också väldigt beroende på vad man har drabbats av efteråt. Precis, och det här, den här sjukdomen visar sig på många sätt. Vissa har en liten förkylning. Andra får vi lägga in på IVA. Och lägga in en patient på IVA sänker kroppen mycket. Och de har många månader, års rehabilitering framför sig. Jag träffar många som har varit hemma och som inte varit på IVA. Mm. Men nu 6 månader efteråt fortfarande har svårt att gå i trappan. Mm. Och igen, vi vet inte, vi lär oss varje månad om det här. Så det är så olika för olika personer. Mm. Tack. Och Jenny, till hjälp finns också Skandias försäkring och ni kan komma in och stötta. Hur funkar det? Jo men absolut, vi vill ju verkligen hjälpa till i den här situationen som är väldigt speciell. Mm. Och vi ger ju fullt stöd både vad det gäller i hälsoförsäkringen men också privatvårdsförsäkringen. Och precis som Tobias beskriver så handlar det både om psykiska besvär men också fysiska eller en kombination av dem. Och vi har ställt om i den här situationen så att det är full digital leverans i hälsoförsäkringen. Och då kan man ju fundera på hur har det här uppfattats hos våra kunder? Mm. Ja men alltså det har varit väldigt positiv feedback och vi ser också att det är mycket mindre avbokningar. Okej, okay. Nej, det låter som att det är nytt, det är komplext, det är jättemycket vi behöver tänka på. Men Tobias, jag vänder mig till dig igen. Vad ska jag tänka på som först och främst arbetsgivare i det här skedet när jag har medarbetare som har långvariga problem efter covid-19? Mm. Jag tror man ska tänka på att man ska inte jämföra personer utan den här sjukdomen som jag sa kan bete sig väldigt olika. Det är vanligt med väldigt trötthet och svårt att klara av många uppgifter samtidigt ser vi. Det här mycket med information för hjärnan som det har pratats mycket om ser vi vid den här sjukdomen också. Så man ska ta det väldigt försiktigt när man kommer tillbaka till arbete. Annars så får vi det, jag har träffat många som får väldigt mycket bakslag. Och det där är man inte beredd på. För man är ju oftast frisk innan och så kör man igång och så kommer det här bakslaget. Och det blir otroligt jobbigt, det tar lång tid att komma tillbaka. Mm. Så skynda långsamt tror jag är viktigt. Man ska också ta hand om medarbetarna att de söker hjälp. För det finns hjälp att få. Professionell hjälp att få, det är viktigt. Mm. Och det du beskriver nu, det låter också som tips till individen att förstå att det kan komma bakslag. Jag behöver skynda långsamt så att säga. Så det låter som att det behöver vara ett samspel mellan arbetsgivaren och individen i den här förståelsen och skapa förutsättningar för att just inte skynda tillbaka för fort. Ja, bakslag är normalt ser vi som. Det finns ingen som inte har bakslag. Okay. Och jag träffar ganska mycket högpresterande, duktiga, ambitiösa människor och de är vana att köra på och så säger kroppen nej och man förstår inte hur sjuk man har varit för det här viruset ger en enorm inflammation i kroppen som olika vänare och det tar lång tid för kroppen att återhämta sig. Längre tid än man instinktivt tror själv att det tar så att säga. Ja. Men visst är det också så, vilket Jenny var inne på, att digitalt kan man faktiskt få hjälp. Man kan få hjälp av er i stort sett överallt. Man har lite täckning. Ja, är det så? Jag träffar alla nästan mina patienter eller klienter digitalt idag. Mm. Och det har vi även gjort innan den här hemska pandemin så hade vi online. Men nu ska jag säga mellan 80-90% träffar jag digitalt och vi kan ställa diagnos, vi kan ge och vi kan följa upp patienter digitalt över hela Sverige.
Vi har studier som kommer ibland från England där man till och med rekommenderar att man kan jobba med covid-patienter med en gammal hedlig telefon. Okej. Det är jättebra rehabiliteringshjälp. Spännande. Härligt. Mm. Jag tänkte avslutningsvis, nu har du gett tips, men är det någonting annat du verkligen vill lyfta som man ska tänka på utifrån det vi har pratat om nu? Ja, jag tror, vi har ju sett liknande sjukdomar förut. Vi får inte glömma bort sunt förnuft. Vad mår kroppen bra av? Och vi vet att röra på sig är väldigt viktigt. Men budskapet för den här sjukdomen är att man rör sig väldigt försiktigt och sakta ökar och inte ökar för fort. För då kommer de här bakslagen. Mm. Men man behöver ta hand om sig. Mycket sömn, lagom motion och sök hjälp om man har frågor. Mm. Tack så mycket. Jenny, har du några avslutande tips kort som du vill dela med dig av? Ja, alltså det är precis som Tobias säger att har man problem eller besvär av något slag så sök hjälp tidigt. Mm. Och det är enkelt, oavsett vilken försäkring man vill använda eller vilka insatser man behöver så är det ett nummer in och det är till Hälsoslussen. Och där får man guidning och vägledning och hjälp. Så att lyft luren om man funderar på att man behöver stöd. Tveka inte. Och som sagt, ju tidigare desto bättre. Ja, och chefen är ju såklart jätteviktig i det här att uppmuntra medarbetarna att det finns hjälp att få. Mm. Mm. Tack så mycket. Tack. Nu blir det skarpa hopp därför att förra veckan så hade jag ett väldigt uppmuntrande och inspirerande samtal med Cissi Elvin som är chefredaktör på tidningen Chef. Och vi pratade om det ledarskap som krävs i den tid vi är nu, men också det ledarskap som krävs framåt. Och ja, jag tycker vi rullar bandet. Att vara chef idag, alltså pandemi eller inte, det är ju väldigt utmanande. Mer utmanande kanske än någonsin. Ja. Men hur ser du på det? Hur ser dina läsare på det? Vi har ju pratat om att det för allting förändras så snabbt. Mm. Affärsmodeller ritas om och kraven på chefer blir helt annorlunda. Men nu med pandemin så har ju det här verkligen förstärkts. Mm. Det agila arbetssättet är ju här. I real time får vi hela tiden utmana gamla sanningar, göra på ett nytt sätt. Idag vet ju inte chefer vad gäller nästa vecka, nästa månad. Hur kommer situationen se ut? Om vi tar en gammal sanning som du skulle vilja slå hål på, vad skulle det kunna vara? På senaste tiden tycker jag man har sett en tendens till ett lite mer auktoritärt ledarskap igen. Och det tror jag återigen har svängt på grund av coronan. Att man känner att nej, vi har ju inget annat val än att lita på att folk faktiskt gör sitt jobb. Att mina medarbetare är engagerade och vill någonting. Jag kan inte kontrollera dem för vi är inte på samma plats. Jag kan inte ringa varje medarbetare 15 gånger om dagen och kolla om de har gjort olika saker. Utan jag måste känna tillit och jag måste följa upp vad de gör på ett helt annat sätt. Ni gör ju ofta undersökningar och den som jag vill ta upp nu, det är den ni gjorde innan sommaren. Som ni kallade, kopplade till nystart helt enkelt. Och det var över 1000 chefer som svarade på den här. Och där såg man ju att cheferna var på hugget. Det var 72% som kände hög motivation för att driva sin verksamhet framåt. Men hur, nu är det efter sommaren. Ja. Hur tror du att det är nu? Då under våren så kunde man ju se att cheferna nog tänkte att den här första fasen i pandemin, då är det kris. Då gäller det att bara bita ihop och hantera det här så bra som man någonsin kan. Då går man liksom in i ett särskilt läge. Och sen kommer välbehövlig semester där väldigt många var väldigt trötta faktiskt. För det var liksom nya muskler vi hade fått pröva hela våren. Och så tänkte man, i höst blir det nog ungefär som vanligt. Och sen när man kom tillbaka efter semestern så kom det ju ganska snabbt ett besked om att det här kommer pågå ett par månader till. Och nu det här kommer pågå ända fram till jul. Och det känns ju till och med som att det kanske inte heller blir någon skillnad i vår. För de som kommer få vaccin i riskgrupperna först och de äldre. Så att stora delar av befolkningen kommer vara oskyddade även i vår. Så att där tror jag nog att luften gick ur. Det känner jag i alla fall att det gjorde hos mig och hos många jag har pratat med. Kände jag liksom lite grann, hur ska man orientera sig i det här nu då? Mm.
Och det tog ett litet tag att liksom ta en ny avstamp. Mm. Men det känns ju just nu som att alla försöker hitta smarta lösningar på det här mixade arbetssättet. Vi jobbar några dagar på kontoret. Vi tänker igenom hur vi jobbar. Vi tänker igenom vilka som har antikroppar och vilka som inte har. Man kan bygga lite team utifrån det. Och får vi bara någon eller några riktiga fysiska kontakter också, eller i form av promenader eller möten utomhus eller vad det är, så ger det oss så pass mycket energi. Så vi behöver det, tror jag, för att orka hela hösten. Mm. För bara sitta hemma fram på Zoom-möten kommer vi, det kommer att vara väldigt krävande. Mm. Jag tänker att det kommer fram topp tre utmaningarna som kom fram i den här rapporten. De handlade om det här med att motivera medarbetare att fortsätta framåt, jobba mot våra uppsatta mål trots ovisshet. Och sen det här som vi pratat om, att leda både på plats och på distans. Men sen också behöva kanske anpassa verksamheten till en lägre budget helt enkelt. Mm. Och då tänker jag det här på att innan pandemin så pratade vi om den komplexa världen. Man brukar beskriva den som VUCA. Den är volatil, osäker, komplex och motsägelsefull. Det här är ju egentligen ingenting nytt. Men nu har det kommit mer saker vi behöver ta hänsyn till. Och som du var inne på, det här fortsätter. Det här är den nya seminormala, kanske vi kan beskriva det. Så att, vad blir de viktiga fokusområdena för mig som chef utifrån allt det här jag behöver tänka på i den här komplexa världen? Egentligen kan man ju säga så här att ja, men det är ju inte så, det är ju egentligen inte så mycket nytt, utan den här förändringstakten har ökat väldigt, väldigt snabbt och chefer har tvingats hantera väldigt osäkert. Man pratar om att man kan inte göra en affärsplan för den kommer vara obsolet efter 3 månader och det är liksom rörlig materia hela tiden. Men vi har nog inte fått pröva det i så skarpt läge som vi har gjort nu. Och vill man vara positiv så kan man ju säga så här, ja, men vi har ju också tagit enorma kliv. Mm. Vi har hållit på och jobbat med digitala verktyg och digitaliseringen har stått högt på agendan. Hur ska vi liksom börja jobba på andra sätt? Men det är ju först nu vi verkligen har gjort det i full skala. Så kommer vi ju fortsätta. Det är ju ingen som tror att man kommer tillbaka till och sitta på ett kontor 9-5. Utan man kommer att kunna, erfarenheterna vi drar under den här tiden, det är ju vilka arbetsuppgifter lämpar sig bäst att vi gör i snabba, liksom, vi checkar in till exempel. Den grejen att vi checkar in på morgnarna och säger hej till varandra och kollar, är det något särskilt idag, snabbt, digitalt. Den tror jag gör att många medarbetare känner sig mer sedda än vad de är i vanliga fall. Mm. Så att det är ju liksom sådana, det är effektivt, man känner sig sedd och det kanske är liksom den bekräftelse som behövs för att man ska få en motivation och att man får se sin chef och sin grupp. Mm. Men så jag tror att vi kommer identifiera vad är bäst att göra fysiskt, för att jag tror att vi kommer att komma till att alla de här mellanrummen som är ett fysiskt möte, man försnackar lite och då berättar någon helt plötsligt något som vi kan använda oss av och som affärsutvecklar oss. Eller när vi ska säga hej då så är vi kvar några och snackar för att vi kände att vi inte var riktigt färdiga med den där idén och så utvecklar vi den. Jag tror att affärsutveckling och kreativitet blir väldigt lidande av att vi inte träffas. Men jag vet att du också har varit inne på någonting som du har beskrivit som samtalsskuld. Just det här behovet av att ha dialog med medarbetarna och att vi kanske inte har hunnit med det på samma sätt. Vill du beskriva den och vad vi, eller chefer, behöver göra för att hantera den? Men det var väldigt roligt, för det var vår teori att det finns en samtalsskuld. Vi pratade om att det finns en vårdskuld nu, det finns en samtalsskuld. Det finns liksom en massa svåra samtal som man har skjutit upp för att man inte har kunnat ses och har känt att de här jobbiga samtalen vill man ändå ta öga mot öga. Men vi undersökte det och det visade sig att vi hade fel. Cheferna upplevde inte att de hade en samtalsskuld. De upplevde att de hade haft nästan mer snack för att de pratade oftare. Det tror jag också har tröttat ut cheferna till viss del. För de pratar oftare med medarbetarna. Och det tar mera tid. Det som man kan fråga när man bara går förbi skrivbordet. Och frågar, du förresten den där grejen. Måste man ringa och så tar det lite längre tid. Men det gör också att du pratar med dina medarbetare mer.
Så man upplevde faktiskt inte att man hade en samtalsskuld. Däremot upplever man att det är svårt att läsa av. Om du och jag pratar med varandra och du bara ser mig hit, så ser du ändå bara en liten del. Jag kanske sitter så här liksom och du vet, du skulle uppleva mig som mer orolig eller något om du såg hela mig. Mm. Så att det är ju, man, det är, verktygen finns inte riktigt på plats. Men man har varit lite duktig på att beta av de här samtalen i alla fall. Om jag vänder mig till min organisation, vilken typ av stöd tycker du att det är viktigt att man ber om därifrån för att kunna leda nu? Nej, men det är samma stöd som jag egentligen tycker att man behöver ha hela tiden. Vi gör det här ihop. Vad har du själv, liksom, det har gått en sommar nu, vad har du själv landat för insikter eller lärdomar under den här perioden? Om man ska stå lite utanför sig själv så där, så kan man känna att det är ändå intressant att se hur agerar man i ett krisläge. Liksom. Och det var lärorikt att gå igenom det. Men det var så overkligt att det här kunde hända till hela världen stängde. Alltså, det går nästan inte att ta in det. Men det jag bär med mig liksom efter den här krisen, det är att jag kände så här, fasiken, vilket team vi är. Alltså jag älskar att jobba med de människorna som är på chef. Alltså folk var så lojala, så schyssta mot varann. Gick liksom utöver sina ansvarsområden. Hittade nya smarta grupper. Så någonstans, och det tycker jag gäller i samhället i stort. Man blev ganska imponerad av hur mycket saker vi kan hitta på. Hur vi ändå vill hjälpa varandra. Hur vi ändå vill. Jag har ju det som grundinställning. Jag tror ju att människor är goda. Och vill väl. Och i kriser kan det bli åt olika håll. Men just i det här tyckte jag det var mycket goda erfarenheter. Mm. Vi har pratat om ett nytt ledarskap. Som har varit på gång ett tag. Och som de flesta vill driva. Och då tänker jag. När man liksom går härifrån nu eller reser på sig och så går in i sitt nästa möte eller vad man ska göra som chef. Vad är det jag kan göra konkret för att liksom fortsätta driva det här nya sättet att leda? Jag tror att det är viktigt att försöka tänka igenom. Vad är det som, på vilket sätt har vår verksamhet, vårt uppdrag förändrats av den situation vi är i nu? Vad efterfrågar våra kunder eller våra brukare eller vad det nu är vi jobbar med? Vad är det de behöver just nu? Och hur svarar vi mot det? Liksom hur ser vårt nya uppdrag ut? Har det förändrats? Och hur i så fall? Sen hur ser våra resurser ut? Vilka är vi som ska utföra det här uppdraget? Ja, ta hjälp av alla de medarbetarna. Tänk inte att du ska göra saker själv eller den här förvandlingen ska du göra själv. Alla måste göra det här och alla måste se den här bilden framför sig väldigt, väldigt tydligt. Har du en väldigt tydlig plan och följer du redan upp dina medarbetare så kanske ditt dilemma snarare är att du har blivit färre som ska göra samma sak. Finns det något ni kan skära bort? Finns det saker som ni faktiskt kan göra lite mer med vänsterhanden eller delar av ett uppdrag som inte längre känns lika viktiga? Prioritera hårdare. Mm. Man kan inte bara göra dubbelt så mycket. Man måste ta bort saker också. Om jag tänker på mig själv i min roll som chef. Personen som liksom kommer in på jobbet. Det är ju superviktigt att jag tar hand om mig. Och vad är några tips som jag kan tänka på för att ta hand om min egen hälsa? Jag tänker att det inte behöver vara så himla krångligt. Men när det är lite krislägen eller när det är lite tuffare än vanligt. Då tycker jag man ska regidera. Och bara backa tillbaka. Och då är det dagsljus. Röra på sig minst en halvtimme om dagen. Sova så mycket som möjligt. Äta bra. Mm. Och det enkla är ofta det som alltså funkar. Det är de grejerna som man alltid kommer tillbaka till. Jag gick ut en promenad varje dag i våras. Alltså en lång promenad i skogen. För mig är det så här. När saker blir jobbiga då måste jag gå ut i skogen. Mm. Och det räddade mig tror jag. För att liksom inte bli för orolig de där första veckorna när allt kändes så himla läskigt. Och så prata med folk. Säg som du känner. Få ur saker ur dig. Gå inte och vara liksom så här och jätteduktig hela tiden. Mm. Sätta ord på tankarna. Ja, och säg. Usch, just nu är jag lite rädd. Du kanske inte behöver säga det på stormöte till alla medarbetare. Men du måste ha någon du kan säga det till.
precis som Cissi är inne på, så är hälsa någonting som vi behöver ta hand om tillsammans. Och det tycker jag är ett väldigt bra sätt att avrunda det här webbinariet. Jag tar också med mig att det behöver och ska vara mycket enklare än vad man tror att bygga in hälsa i vardagen, oavsett vad det handlar om. Och när det inte funkar så finns det hjälp att få. Och ni som är kunder i Skandia, tveka inte att ta kontakt med er kontakt på Skandia. Och till er alla så är vi jättenyfikna på att höra om nya tankar och tips om just att skapa hållbar hälsa och rusta oss inför den här hösten. Och ni får jättegärna höra av er på mailadressen event@skandia.se. Vi vill rikta ett stort tack till er som har varit med idag. Hoppas att ni har fått mer tips och idéer att ta hem till er och till era arbetsplatser. Vi hoppas att ni sköter om er. Tack så mycket och hej då!